Programmet presenteras av Husbil 365.se, Bürstner, Gripsholm och Pelle P. Ja, skidkläderna är på, allting är packat och klart. Vi ska rulla iväg här, vi ska rulla mot Mora, för där är det Vasaloppsvecka. Och jag har åkt många, många Vasalopp, men aldrig haft med mig en husbil. Men jag vet att det här kommer att vara en fiffig grej, för att... Ja, jag ska berätta det lite senare. Vi sitter i alla fall i Bürstner idag. Härlig hemkänsla i Bürstner. I den här rullande hotellsviten som jag väljer att kalla det. Vi har två långbäddar längst bak. Vi har en dubbelsäng ovanför huvudet. Och det fiffiga med det här, det är att det är Alde golvvärme. Det är vattenburen golvvärme. Alde säger inte mig någonting, men vattenburen säger mig att det blir varmt och skönt och en jämn temperatur i hela bilen. Och det är bra. Jag har vattenburen golvvärme hemma också, så jag vet att det är väldigt skönt. Och golvet är också något special termoflor som inte är trägolv, vilket många husbilsägare uppskattar. Och det finns också luckor i golvet där man kan stuva ner som ja, pjäxor kanske och sånt, så att det är varmt när man kommer fram, vilket är skönt. Skidorna, de ligger där bak. Nu åker vi mot Mora. Jag ska säga, vi kommer att komma fram ganska sent också, så det finns inte så mycket att göra mer än att gå och lägga sig faktiskt. Men vi ska testa bilen. Nu har vi åkt och äntligen kommit fram till Mora, och jag måste säga, jag börjar älska det här med husbilsliv så fruktansvärt mycket. Det är så majsigt. Jag sitter och tittar på nyheterna, på sporten, stafetten, skid-VM, guldet. Och nu är det dags att gå duna, för imorgon är det vi som ska staka oss i fäderns spår för framtidssegrar. Godnatt. Att ha husbil på såna här stora tävlingar och långlopp, det är väldigt, väldigt praktiskt. För med en husbil kan man bo nära start och mål. Det gör att man till exempel på en sån här vintertävling, som nu är det Vasaloppsveckan, så slipper man frysa, vilket man gärna gör när man ska stå och vänta länge, både före, innan start och efter mål. Och eftersom jag har åkt Vasaloppet 9 gånger så vet jag hur ovärderligt det här är. Efter målgång, då börjar man frysa direkt. Att då ha tillgång till en varm och härlig dusch så här direkt efteråt, det är ovärderligt. Det är så under Vasaloppsveckan, så är det fullt med folk här hela veckan. Och idag... Idag är det stafettasen. En annan grej som är väldigt smidig, i natt har det varit ganska kallt här i Mora. Och då har vi haft elen på, 22 grader här inne, suttit och tittat på tv och myst och laddat upp inför stafettvasan här. Kan man ju valla här precis där man bor också om man nu... Det brukar finnas vallabodar långt bort, men här gör man det precis där man bor. Men nu behöver inte jag göra det, för jag har vallningsfria idag. Mindre än 1 kilometer kvar innan man kommer in på upploppet, klockstapeln i Mora. Jag har gjort det här 9 gånger. När man kommer hit, då kommer man till Moraparken. Här är det fullt av husbilar och husvagnar. Och de som har åkt bättre, de sitter och grillar, dricker gott och hurrar. Och man får det sista lilla som gör att man orkar hela vägen in. Tja! Hej! Hej Rickard! Hej Mats! Du är min Bürstner-kompis nu. Ja, jag så. Ja. ska du köra Vasaloppet? Nej, nej, nej. Vi är bara här och tittar. Okej. Okay. Brukar ni vara här eller? Nej, det är första vintern. Ja. Vi står här på säsong. För jag brukar åka Vasaloppet, eller har gjort många år. Mm. Och det är så jäkla härligt när man kommer in här och åker så långt. Då står alla de här husbilsägarna och husvagnsägarna och grillar och skriker åt det. Ja. Är det det ni ska göra på söndag också?
Vi börjar väl redan idag. Mågen ska åka stafettvasan. Ja, du ser. Så vi börjar idag och så imorgon är det lugnt, sen på söndagen då blir det frukost framför tvn och sen ja, får vi stå här ute och haja på lite. Och hur länge har du kört husbil? Sen 2010. Visst är det roligt? Ja. Jag är helt hooked. Ja. Första resan in i Paris och snurra. Ja, det, då får man rutin alltså. Ja, då får man rutin. Absolut. Ja. Ja, men du ska inte åka Vasan själv då? Nej, jag är alldeles för dålig på det. Vi var upp till Eldris och vände här i förrgår. Ja. Och det räckte. Och var kommer ni ifrån annars? Falun. Det hör man ju. Ja, alltså, jag hör. Ja. Du, trevligt att åka. Ja, detsamma. Tack. Hej. Tack, hej. Ur spår! Titta det! Ja, det är 500 meter kvar till klockstapeln i Mora. Och här har man gråten i halsen. Kolla. Han är 4 sekunder före. Du hinner ta han på upploppet. Det är 500 meter kvar. Staka på nu. Hela vägen. Vad går man för utbildning för att få anställning som Vasa då? Ja, det vet jag. Har man skägg först och främst?